Dag 29. Barn. Men åt dem som tog emot honom gav han rätten att bli Guds barn, åt alla som tror på hans namn. Johannes kapitel 1 och vers 12. I början av april 2015 reste jag tillsammans med några kollegor till Rumänien för att möta en organisation som heter Liv och ljus och som startades för 20 år sedan på initiativ av Läkarmissionen. Då var syftet att hjälpa gatubarn i Bukarest till ett nytt liv. Man erbjöd en säng att sova i istället för en plats i kloakerna. Man erbjöd skola och utbildning istället för att sniffa lim och leva på stöld. Det låter som om valet var enkelt, men så var det inte. Den som levt hela sitt liv på gatan och som aldrig haft en familj hade ofta en stark dragning tillbaka till gatan. Att hjälpa gatubarnen var så svårt att en del helt enkelt gav upp. Några gick så långt att de menade att det bara var att lämna barnen åt sitt öde. Som om de var en annan sorts människor eller från en annan planet. Men så tänkte inte medarbetarna på Liv och ljus. En av männen jag mötte hade ägnat snart 20 år åt att klättra ner i kloakerna och försöka hjälpa barn till en ny framtid. Ofta misslyckades han och utan omsvep berättade han att många av barnen han mötte på gatan för 20 år sedan är döda idag. Gatan är ingen omtänksam förälder utan en brutal och iskall köttkvarn. Idag vet vi att vår barndom sätter spår i oss för resten av livet. Alla är vi barn av något eller någon och det präglar vår identitet och vår syn på tillvaron mer än vi kanske tror. Den som är ett gatubarn får hela sin identitet präglad av en sån uppväxt. Precis som den som växer upp under ordnade förhållanden och i en kärleksfull familj präglas av de omständigheterna. När Bibeln säger att vi blir Guds barn genom tron handlar det om vår mest grundläggande identitet. Du är inte längre identifierad av den bakgrund du kommer ifrån. Du är identifierad av Gud själv. Du är inte en slump av omständigheter, vare sig de är goda eller onda. Du är skapad med ett gudomligt ursprung, en gudomlig uppgift och ett gudomligt mål.